Vi befinner oss nu i Windhoek som är Namibias huvudstad och även största stad med 345 000 invånare. Vi landade här klockan 7 på morgonen. Efter en kopp kaffe och en svalkande öl ska vi ut för att söka efter en hyrbil för att ta oss vidare. Till sist efter flera timmars sökande hittar vi en enda ledig fyrhjulsdriven bil i stan. Så det är bara att skriva hyreskontraktet på den. Windhoek ligger på 1654 meters höjd och namnet betyder vindhön på afrikans. Nästa morgon efter frukost hämtar vi ut bilen och rullar söderut. Ja, nu rullar hjulen igen, men ingen ratt i bilen här. Vad i helvete? Täällä on niinku kaikki nurkkas. Ja. Och nu ska vi ta en titt på chauffören som jag har med mig idag. Och det här roller igen från juoksenkin. Hyvin här menne. Hyvin, vähän harjaittu. Joo. Tässä on niinku kaikki värikkäs. Jo, det är lite... Det hyller och pyller. Ratten är på fel sida. Blinkersen på fel sida. Allting fel. Och vi kör på fel sida. Ja, vägarna är då hittills väldigt fina. Och i Namibia kör man på vänster sida. Solen korrit på fel sida. På ner och helvete fel. Allting fel. Namibia har bara 2 miljoner invånare och var en tysk koloni mellan åren 1884 och 1920. Landet är en republik och officiella språken är engelska, ushivambu, afrikans och tyska. Koloniseringen av landet började då Tyskland köpte bygden från Nama-hövdingen för 100 engelska pund och 200 gevär. Och 1884 ställdes området under det tyska rikets beskydd. Det är glest med trafiken här och det är glest med invånare, endast 2,4 invånare per kvadratkilometer, att jämföras med Norrbotten där vi är 3 invånare. Sydafrika ockuperade den tyska kolonin under första världskriget och 1920 ställdes området under sydafrikansk förvaltning och fick namnet Sydvästafrika. - 1966 startade SWAPO-gerillan ett självständighetskrig för området. Landet blev självständigt först 1990 och fick namnet Namibia som därmed är ett av Afrikas yngsta länder. Vi gör en pissastopp samtidigt som Roland kollar om han ska börja odla morötter i jorden här. Vi har en Sydafrika-registrerad bil. Där bak står det ZA, vilket står för Sydafrika. Det är imponerande raksträckor efter vägarna. Vägen bara försvinner bort i horisonten. Nu kommer vi till ett samhälle där vi försöker hitta en kopp kaffe. Blinkersen sitter på fel sida i bilen så Roland viftar med vindrutetorkarna när han ska svänga. Joo, tuosta. Minkä tuo lastipilke menee? Men trafikanterna verkar ju förstå att vi svänger då vi viftar med torkarna. Niin se blinkkaa vindrutetorkarilla. Sitten ajetaan alla puolella. Soppeeks tässä? Efter kaffet fortsätter vi söderut igen och raksträckorna de fortsätter. Dag 2 i Namibia. Jo, det är det. Och dag 1 efter körningen.
När vi hittar bilen så går det bra. Aj, Men det tog halva dagen. Jo, det var lite Den knepigt. sista bilen i Namibia. Det är fina raksträckor. Ja, herregud. Så långt ögat ser i horisonten försvinner vägen. Hello, good morning. Hello, how are you? Fine. Här gör vi ett kort stopp för att se vad han säljer. Springbocken är en medelstor gasell som finns i södra Afrika. Ja, vi var bara nyfikna. Man kan inte köpa något när man reser med endast ryggsäcken. De har enorma mobilantenner som är gjutna torn med antennen i toppen. Mobilen har hittills fungerat överallt, vilket man inte kan påstå hemma. Joo, no käy ne ruokahakemusta tyköntä. Ja, tuli 3 kappaletta. Några apor springer över vägen. De har varit på en parkering för att leta efter matrester. Här tar vi av österut efter grusvägen och hoppas att det blir rätt väg denna gång. För vi har kört fel några mil då vi fått fel information. Efter vägen ser vi några strutsar som är jättestora. De kan inte flyga men springer upp till 65 km i timmen. Man ser på många ställen vinddrivna pumpar som pumpar upp vatten från brunnen till djuren. Namibia är mycket torrt, här regnar nästan aldrig. Afrikas röda jord ser man även på vägen. Vägen är bred trots att det är så liten trafik. Men det är billigt att göra vägar här. Behövs bara en väghyvel som slätar till vägen. Så kommer vi fram till något som heter Into Africa och vi ska se om det har ett ledigt rum åt oss. Ja, Rolle, hur är det? Jag har kört på fel sida hela dagen. Ja, herregud. 2 kurvor har vi. Där har vi kört och vi är någonstans där uppe. Joo, on. Täällä on jään päällä lumi, kun sai. Joo, sä aina jää hökällä. Mihinkähän Bänkti pannee nukkuun tänä yönä tämmöisessä sannikossa. Sai Eikä nähdä. vähän löydä heiniä alla. Meillähän on lamaa tuossa, panemme heiniä alle ja Olla vikaante matkassa. kyllä ne sen verran revineet. Oh, thanks. And what's that? Aha, okay. Okay. Yes. No niin, skål. Färden har gått söderut och sedan österut och norrut igen. Vi befinner oss nära den enorma Kalahari-öknen. Namibia ligger i sydvästra Afrika vid Atlanten och gränsar till Angola, Zambia, Botswana och Sydafrika. Huvudstaden Windhoek ligger nästan mitt i landet. Landet är cirka 88 mil från väster till öster och från norr till söder cirka 130 mil. Längs kusten finns Namiböknen och i öster Kalahariöknen. Man flyger billigt till Namibia för 2500 kronor från Stockholm med tyska Air Berlin. Det är en fin anläggning som de flesta är i Namibia. Man har satsat mer på luxuösa anläggningar men då blir även priset högt. Djuren kommer fram till vattenhålet bak i poolen.
Klockan 7 på morgonen ska vi på bushwalk med sanfolket som är infödingar från Kalahariöknen. Det är bäst att vara ute i tid innan det blir för hett under dagen. De presenterar sig och de pratar det så kallade klickspråket. Sen går vi på vandring i savannen där de instruerar oss i deras vardag. Han berättar om termiterna och termitboet och klickande kommer från deras sätt att tala. Termiterna bygger oftast 5-7 meter höga tornliknande bo för att få in solvärmen från alla håll i boet. Här visar det hur det går på jakt. Man följer spåren och känner på avföringen om den är varm. Sen smyger man närmare för att komma på avstånd för att fånga djuret med pilbåge. Och efter det ska vi gissa deras ålder. Och nu är det deras tur att gissa vår ålder. Och det missade Roland endast med 1 år. Och mig med 10 år mot den trevligare sidan. Men en kvinna flera år åt fel håll. Gissa om hon var besviken. Jag frågade om servitören kan sjunga något på klickspråket. Thank you. Very nice. Now you are a very big movie star. Yeah. Och efter en kopp kaffe drar vi vidare igen. Jaha Roland, det är dag 3 i Namibia. Ja, och det har lyckats bra för en del. Fått sova i gräshögen med en svart liten flicka. Jo, det har inte jag sett. Har du inte? Nej. Har du inte ihåg efter alla öl? Ja. Jo, jävla inne igår. Men det är skönt väder, det är inte för hett. Det är som våran sommar nu. I alla fall på morgonen när det är molnigt. 20 grader varmt tror jag att det var. Jo, jag tror inte det är mycket mer. Tätä pääsee laajasti.
Bye bye. Joo. Alle on kiikkunut. Ei toka motoria vai? Motoria. Top rolle helvetti, fel sida. Satana. Fan, du är inte juoksenkin nu rolle. Det är inga mötande bilar så det är inga fara. Jo. Och vägen är 15 meter bred minst. Good morning. Good morning, good morning. How are you? Fine, how are you? Yes, fine, I am Fine. Yeah. You will give us a little bit diesel? Yes. Yes, Oh. good. En liter diesel kostar 9,92 namibiska dollar, vilket är 8,43 svenska kronor. Se nyt. Marientaalis. Efter att vi tankat fullt i Mariental svänger vi av mot väster. Här vet man aldrig var nästa tankställe finns och det är bäst att fylla på när man har möjlighet. Joo. C19. Här har vi väg C19 som går västerut till nästa mål som blir Sussuvlei. Aikainen joki, missä on vettä. Det är få älvar som har vatten och speciellt i närheten av öknen. Katta mikä sarve niillä on. Isoja. Eftersom Roland är även en fårfarmare måste vi ta en titt på djuren. Han funderar över att starta fårfarm här. Det är imponerande vidder så långt ögat ser. Här kommer vi till ett samhälle där vi söker oss ett lunchställe innan vi fortsätter. Vi hittade faktiskt ett bra och fint ställe mitt i ingenstans. Kuule loppu asfaltti. Älä. Jeesus. Ei saatana, tää on väärä tie. Ootapa nyt mennä katsomaan. Det står en liftare vid vägen som vi plockar med och det är van att sitta på flaket. Hello baby. Hello, how are you? Fine. Hej, fina tyttar, stora tyttar. You go boat? Ja, de ska tydligen båda med. Ei sulla tavaraa. Kun sulla tavaraa, ei sulla tavaraa sille mitään varastaa. Saattaa, että se kääntyy väliin. Tapaako tuo nimi? Helminghaus. Då blev det grusväg, men hur långt det blir har vi ingen aning om. Man ser några fågelbon i stolparna. Täällä on kuule myötäle. Juuri ei ole viljoja tappana päällä. Katso saatana tuolla. Joo. Vi kommer nu till ett pass där de flacka vidderna plötsligt byts mot kuperad terräng. I Namibia råder ökenklimat, vilket innebär att det är hett och torrt. Regnväder förekommer sporadiskt och sparsamt. Ibland är torrperioderna långvariga. Några av landets miljöproblem är mycket begränsade vattentillgångar, att öknen breder ut sig. Tjuvjakt förekommer också på de vilda djuren.
knackar liftarna i bakrutan för nu ska du hoppa av. Everything okay? Good. Härifrån fortsätter det en bit till fots fram till campen där de arbetar. Namibia var det första landet i världen som införde miljöskydd i konstitutionen. Omkring 14% av landets yta är skyddade områden, bland andra nästan hela Namiböknen vid kusten. Man måste läsa kartan ibland så man vet att man är på rätt väg och åt rätt håll. Landet har många naturtillgångar och är starkt beroende av utvinning och bearbetning av mineraler för export. Det är torrt i älvarna och vägen ligger lägre än älven. Roland han har krossningen i blodet så han måste ut och känna på stenarna på det steniga fältet som dessutom har brunnit. Hela landet är indelat med stängsel och stängslen är uppsatt efter var och ens mark. De flesta ägs av privatpersoner, framförallt av de vita. Även staten och kommunerna äger mark. Ofta tar man boskap och en rans på markområdet. En gång stenkrossare, alltid krossare. Den onpa kaverisatu krossaus. No niin mukavaa särkeä kiviä, sitä ei mikään väliä. Joo, Onko kristallia täällä? joo. Tuoks crossverkin täällä tänne? Ei tätä tarvitseko knuusa. Gruvdriften svarar för 20% av BNP. De viktigaste produkterna är uran och diamanter. Och nu stämmer inte kartan med verkligheten, men vägskyltarna pekar hit så det måste väl vara rätt väg. Tänne se vai käski ajaa. Saattaa kun kalivat. Vähän kuule höylötti vasta. Joo. Ungefär hälften av befolkningen lever på jordbruk, framförallt små jordbruk som står för 10% av landets BNP tillsammans med binäringar motsvarar det 25%. Industrin står för 20% och tjänster för 33%. Kuule, me käydään kahvilla tuossa tää. Vi kommer till någon anläggning och då passar vi på att ta en fikapaus. Justi, olen saanut sen joltakin. Joo. Och här finns en affär med blandade varor. No viskiä ja sekatavaraa. Siinä on tomatsoosit ja ketchupit. Ja Yri on täällä semmoisia loppupäistä, mitä on saanut vielä, kun taas vaan. Namibias flagga med färgerna rött, grönt och blått är traditionella färger för landets största etniska grupp Ovambo. No, inte vi tar permit. Kuule, meillä pitää olla tillstånd. Ja, det stod faktiskt där att man måste ha tillstånd för att fortsätta. Så vi kör fram till porten för att kolla vad som gäller. Näkö tulee nationalpark. Ottapa parkista tillstånd maksaa. Här blir det stopp för här börjar parken. Och hit måste man köpa ett tillstånd för att få fortsätta. Och vi är för sent ute för parken stänger om 3 timmar och man hinner inte se Sussusvlei på den tiden. Och man får inte stanna inne i parken efter stängningen. Kuule, nyt sä ajat taas tuota oikealla puolella. Joo. Teillä ei ole. Joo. Så vi får vända och köper ett tillstånd färdigt för imorgon. Vi får också söka efter ett övernattningsställe.
Vi kör in på en av lotserna i området för att se om de har något ställe att packa in oss över natten. Tyvärr var det fullbokat, men det var vänliga och ringde ett annat ställe där det har plats för oss. Ja, Roland, vi får köra tillbaka en bit nu. Jajamän, men jag kör gladeligen. Jajamän. Vi får sova en på gräsmattan igen. Ja. Det slutar bra. Vi får köra tillbaka cirka 4 mil till det andra stället. Jag försökte dock föreslå flaket, men då hördes grymtande protester från chauffören. Joo. Lennosta kuitenkin. Tyyvojen oli. Se jonkun tukka. Ei. Otetaanko me meiltä ne pojat aina? Tämä? No tuonne missä tuo vaimohan tulee vastaan sinua, tulee hakkeen sinua. No se äijän jättä. On paka kyllästä. Ja näkee, että se on niin iloinen, kun se on jättänyt äijä. Dagens färd har gått rakt västerut genom stepp och öken. Och som vanligt är det mycket fina stugor. Joo. Och det är väldigt lugnt och tyst här och ingen trafik heller. Och här eldar man för att få varmt vatten till duschen. Nangurum kadonai wom donga nangurum kadonai wom kwanya nangurum kadonai wom kwambi nangurum kadonai wom gajera nangurum kadonai wom parodi nangurum kadonai wom baja nangurum kadonai wom baranu. Nanguro taimu shimbanu amonkuto wanambu nawame moto Rondes kool. Tjingeling. Tidigt nästa morgon drar vi mot parken innan det blir för hett. För dagarna är heta och nätterna här är nästan svala. Det brukar de vara i ökenområdena. Ja, Roland, det är dag 4. Ja, Ska vi köra igen? nu ska jag köra några 45. Nej, det blir 59. Ja, det blir 50 mil säkert. Det tar några timmar efter såna här vägar. Och nu har vi i alla fall tillstånd till parken som gick på 250 kronor. Roland är inte riktigt säker på att man ska köra på vänster eller höger Det sida. är liukas. Joo. Fyysillä jättävät ja kääntää. Men man kan köra på mitten om man inte är säker att det är vänster eller höger trafik. Jag är underlättanut lite. Jo. Då kommer vi till parken gång igen och nu ska det väl gå bättre. Oi, se on keri. Onko se sama poika? Ei ole mieleen. Eikö? Oli ne pyrkkiä. Morning! Yesterday you go, but you didn't come back. Why? No, it was too short time. It was no raid. It was raid. Yeah. Yeah, How you doing? Sweden. Present. Porten öppnas 6:15 sa de i receptionen och stänger klockan 7 på kvällen. Man ser gaseller och strutsar längs vägen och strutsen är stor och farlig. Den är upp till 3 meter hög och väger upp till 150 kilo. Dessa vilda strutsar finns bara här i Afrikas torra och halvtorra områden. Vi är nu inne i södra delen av Namiböknen och i Namib-Naukluft nationalpark. Området heter Susuvlei som är en stor salt- och lerträsk med en massa sanddyner. Och den stora sanddynen ligger 60 kilometer från parkporten. Hela landskapet är rött med gulgrön vegetation mellan sanddynerna.
Detta sanddyn kallas för dyn 45 eftersom den ligger 45 kilometer från porten till parken. Den är också den lättaste att besöka och bestiga då den ligger intill vägen och inte är allt för stor. Dess höjd är 80 meter. Och vi fortsätter till Sussuvlei som är den mest besökta dynen. Då är vi framme vid vägens ände i Sussuvlei. Härifrån kan man bara köra med fyrhjulsdrivna bilar de sista 5 kilometrarna till dynerna. Det minskar på trycket i däcken för att lättare komma fram i den lösa sanden. Det är nästan som att köra i lös snö. Då är vi framme och det är dit upp vi ska vandra. Det blir nog lite jobbigt och garanterat varmt. Roland har kopplat på tvåhjulsdrift som går med raska steg mot världens största sandhög. Dessa sanddyner är en av Namibias största turistattraktioner. Harva menne. Sanden är lös och det är nästan som att gå på lös snö. Niskakrossi on krossannut kaikki vaarat, oletko santaa jäljellä? Namnet Sussuvlei betyder dödsmarschen eller sista slutmarschen. Det stämmer säkert, för om man ska ut på lång marsch här så blir det säkert den sista. Velei betyder på afrikansk marsch medan Sussu betyder ingen återvändo eller återvändsgränd. Namnet kommer från att detta är en avrinningsområde utan utflöde från Sausab-floden. Namnet betyder också på bushmens språk vattensamling med lågt vatten. I botten ser man många torkade saltlagringar som ser ut som en frusen sjö. Sussuvlei-området är hela 32 000 kvadratkilometer stort och ligger i södra Namibia och består av dessa sanddyner som ligger 50 kilometer från Atlantkusten. Den här kvinnan har tagit en annan väg upp som är mycket tyngre att gå uppför. Här har hon kopplat på fyrhjulsdriften så hon tar nog sig upp ändå. You are a really caterpillar. Français. No parler français. Hon pratar bara franska, vilket inte är min starka sida. Det finns en del djur som lever i denna miljö, som skalbaggen som klarar sig med det vatten den samlar på ryggen av morgondagen. Här finns 2 baggar som kallas för dagskalbagge och namibökenskalbagge. Rolle, hur är det? Lite andfått liv. Jo, vad har vi gått? Jag har lämnat så stor sandhög här så jag måste göra en inspektion. Ja. Några miljoner kubikmeter. Jo, vad har vi gått en halvtimme? Vi har gått Och där nere har vi Deadvlei som betyder död ände. Det påminner väldigt mycket om en isbelagd sjö. Och man börjar nästan att fundera på att pimpla där. Nangula no kabwil. Damona nangula no kabwil. Damona nangula no kabwil. Damona nangula no kabwil. Där har vi högsta toppen som är 220 meter högt. Och det är världens största sanddyner. Nangurum kadonai gomdonga. Nangurum kadonai gomkwanya. Nangurum kadonai
nangurum kadonai. Det är en torkad sjö som har vatten under regnperioden, men det kan gå flera år mellan perioderna. Den är ungefär 2 kilometer lång. Galbaggen från Juoksenke tuffar på. Nu har han fått upp ångan rejält. Här har vi några som står uppe på toppen av Sussuvlei. Det är bra att ha med sig en flaska med vatten, för det suger att gå uppför i sanden. Och nu tar vi en vattenpaus och ser över de vackra vyerna. Damona nangula no kabwil. Damona nangula no kabwil. Damona nangula no kabwil akae. Det är floden utan utflöde som forslar vattnet till denna torkade sjö. Vattnet kan ligga kvar en längre tid efter större regnande. Det finns högre dyner än denna som ligger sämre till och det kallas för Big Daddy, Stora pappan, som är 325 meter och den högsta av alla. Vi går ner för att ta en titt på den torkade sjön. Och en skalbagge springer framför mig för att komma undan den glidande sanden. Ei se ollut kaktus. Det finns förvånansvärt mycket vegetation i sanden och lustigt att det kan växa här. Här finns även små ödlor, schakaler, gaseller, antiloper och strutsar. Nangula no kabwil. Damona nangula no kabwil. Damona nangula no kabwil. Damona nangula no kabwil akae. Aivan kova. Nu är vi nere på Dead Vlei och här får vi tömma skorna för det är fulla med sand. Marken är hård som asfalt som är en torkad saltlagring med lera. Och under ytan finns en lera-sandblandning. De torkade träden är döda akacior som torkat och dött i det torra klimatet. Det är som en oas och det är mycket sällan det finns vatten här och det är bara en liten del av vattnet som når hit. Största delen av vattnet konsumeras av ökning längs floden. Vi lämnar den märkliga platsen och börjar gå tillbaks var vi lämnat bilen. Nangurum kadonai womdonga. Nangurum kadonai womkwanya. Det är fantastiskt att växter kan växa i sanden. Men det vattnas delvis av underjordiska små vattenstråk samt av morgondagen som bildas av svalanätter och närheten till Atlanten som kan bilda en tunn morgondimma. Området består av sanddyner i rosa och rödfärgade sand som växlar i färg beroende på solens läge. Den röda färgen kommer från att sanden innehåller mycket järn som oxiderat. De äldsta dynerna är mer röda än de yngre. Det kommer nya turister som ska upp på dynerna, men desto senare man kommer desto hetare blir det. Tillbaks vid bilen och då kör vi tillbaks till parkeringen för att fylla tillbaks lufttrycket i däcken. På vägen tillbaks byter vi chaufför då Roland behöver ta en tupplur. Tillbaks vid gaten och ut ur parken. Full tank igen för man vet inte var nästa tankställe finns. Hallå! Man har en separat reservtank som man växlar över till vid slut på bränsle. Vi stannar för lunch innan vi fortsätter. Ja, det kostar att ligga på topp,
Men jag måste ge han en 7 på en skala mellan 1 och 5 för vandringen upp till sanddynerna. Ja, vi är lite osäkra på vilken sida man ska köra. Då kör vi mitt på vägen. Det är ibland på ett kul lager. Eller hur, Roland? Jajamän, det är sällan man möter en bil. Och härifrån fortsätter vi efter C19 nord västerut. Joo. Hyvältä näyttää tie vielä kuitenkin. Joo. Oi, tässä on niinku seulottua. Ei, Ei joo. niin isoa kiveä. Antako jaama tälle? Niistä me ajattelin, että tämä kan med vänster sida. Oikealla puolella, väärällä puolella. Helvetti ala painaa. Siinä on tapahtunut. Maailma tuossa. Tämä C-viuppa on tänne. Tulemme tuosta. Maailma tuossa meidän myy. Ja sitten mä chupottaa sinne. Joo. Sitten se onkin asfaltit. Joo, me panemaan junahan saatan. Aapakasvakin pääset täyden. Tää kuulee leikkaa. Vid vägkorsningen är det bäst att kolla kartan så man säkert är på rätt väg. För här tar det tid att köra dessa vägar. Här har ett stort område brunnit. Onpa kälmi tuommoinen. Helvetin pesä. Lintu se vain ääntänyt tehdä. Här har vi det lustiga fågelboet i trädet så vi tar en närmare titt på den. Då fortsätter vi igen och hoppas att vi snart kommer på en asfaltväg. Namibia räknas till en av Afrikas rikare länder, men trots det råder utbredd fattigdom på grund av hög arbetslöshet och stora inkomstskillnader. Inkomstskillnaden följer hudfärg. Bland annat äger vita över 90% av all användbar jordbruksmark. Det pågår för närvarande en långsam jordbruksreform för att underlätta för de svarta. Det är snustorrt i älvarna som är vattentäckta endast ibland. Namibia producerar ingen elektricitet utan importerar all el från Sydafrika. Mennäänkö se jää väärällä puolella, oikealla puolella? Ei, saatanan on niin kumppaneet on selkeä. Hörttiltä ne huimaa. Joo. Nu går det sakta för vägen är väldigt ojämn. Det är enormt stora grästäckta slätter, så man tycker det borde vara goda förutsättningar för Roland att starta fårfarmen här.